Hej, jag heter Rickard Winde och är vd i Svenska Läromedel. Jag är väldigt glad att Internetstiftelsen har gett mig tillfälle att beskriva vår vision för hur den nationella strategin ska bli verklighet och hur Svenska Läromedel och medlemsföretagen ska bidra till att vi får ökad digital kompetens, höjda kunskapsresultat och ökad likvärdighet. Det som faktiskt är strategins slutmål. Det är förstås särskilt roligt att få göra det här för er som kommer både från Luleå och Ystad och hela landet. Och är de som är ansvariga för att den digitala infrastrukturen faktiskt kommer på plats. Och det är ju infrastrukturen, som Peter sa, som är möjliggöraren. Jag gick för många år sedan på ett av de första gymnasierna i Sverige som hade data och programmering som en inriktning. När vår lärare Ingvar ibland var borta från lektionerna skulle han upp till Skolverket och kriga, som han sa, för att få tillstånd till den nya utbildningen. Jag tror att vi är ganska många som länge har fortsatt att känna att det har varit kanske inte ett krig men ett rätt besvärligt arbete för att digitaliseringen ska få sitt rätta erkännande i skolan. Men nu när vi har fått både programmering och den nationella strategin tycker jag att vi har tagit ett stort steg framåt. Svenska Läromedel är branschorganisation för 14 läromedelsföretag. 6 av dem är tydligt digitala och av dem så är 2 helt digitala. Svenska Läromedels uppdrag är att verka för att lärare och elever ska få tillgång till läromedel som följer läroplanen och ger läraren grund för att undervisa och elever struktur att lära. Och det talade ju Peter om hur viktigt det är i strategin att förenkla för lärare och att effektivisera arbetet. När digitaliseringen slog igenom i samhället för en 10-15 år sedan menade många att det inte behövdes läromedel utan att learning by surfing var mycket bättre. Det skulle verkligen ge kunskap och förståelse. Men nu inser skolledare och rektorer att det behövs digitala läromedel om digitaliseringen verkligen ska ge högre kunskapsresultat i slutändan. De flesta lärare har nog alltid förstått det. Vi ser att nästan alla lärare vill arbeta med blended learning. Med både tryckta och digitala läromedel. Och att det också är ett arbetssätt som har stöd i forskningen. Först det här. Sådär. Men det är förstås inte läromedelsföretagen som ska avgöra vilket gränssnitt lärare ska använda. Även om vi ser att det digitala har stora mervärden. Svenska Läromedels vision är att professionella lärare enkelt ska kunna använda vilka läromedel de vill. Och vi arbetar nu för att det ska bli både tekniskt och ekonomiskt möjligt med digitala läromedel. Hela skolans IT håller nu på att bli integrerad. Ja, hela kommunens IT håller på att bli det. Stuprörstänkandet håller inte längre. Inte minst GDPR bidrar till det. Många huvudmän ser också att skolan är det mest komplexa området i kommunen och börjar därför med det. Här måste förstås läromedelsföretagen vara med om vi ska kunna utföra vårt samhällsuppdrag att leverera läromedel. Om vi ska få ett gränslöst system så är vägen framåt förstås öppna standards. Och Svenska Läromedel har länge varit med i SIS TK450 för att verka för det. Under våren 2017 så lät vi 2 duktiga konsulter utreda om man skulle kunna ta vissa delar av det som förmodligen kommer att bli del av den nya skolschemastandarden SIS 12000. SS 12000
och göra en läromedelsprofil där man bara plockade de attribut som behövdes för de digitala läromedlen. Jag hoppas att skolschemastandarden kommer att sprida sig och antas snabbt och bli en grund för informationsutbytet i hela landet. Skolfederation håller just nu på att arbeta med läromedelsprofilen och några kommuner och läromedelsföretag arbetar nu tillsammans i en POC för att hitta en best practice. Om ni vill kan ni få höra mer om hur det faktiskt går med den här POC:en i eftermiddag klockan 14. Jag hoppas att det under 2018 kommer att finnas en modell som alla kommuner kan ta efter och som kommer göra det enkelt att utbyta data direkt mellan läromedelsföretag och skolor och elever och lärare. Den digitala strategin har som fokusområde 1 digital kompetens. Strategin talar om kompetens och förmåga att välja lärresurser. Svenska läromedels digitala förlag har därför samlat ett utbud på 2000 digitala läromedel i läromedelsportalen för att göra det enkelt för lärare att hitta och välja. Vi har också fått ta på oss ett nytt ansvar för kompetensutvecklingen. Det räcker inte längre med att bara leverera tjänster, utan det måste finnas löpande support, utbildning och inspiration för lärarna om hur läromedlen ska användas för att det verkligen ska leda till förändring av undervisning och lärande. Lärare vill också mer och mer ha utförliga lärarhandledningar. Och de kan ju smart och enkelt integreras i digitala läromedel. Det andra fokusområdet är likvärdig tillgång och användning. Här är regeringen tydlig och säger att det är viktigt att det finns tillgång till digitala lärresurser av hög pedagogisk, interaktiv, visuell och vetenskaplig kvalitet och som uppfyller ställda tillgänglighetskrav. Och att det finns verktyg som underlättar för lärare och ger nya möjligheter. Det finns som sagt redan många läromedel som motsvarar den här beskrivningen. Men branschen kommer att fortsätta att utveckla nya, smarta och individualiserade läromedel. Regeringen talar också, som Peter nämnde, om att huvudmännen kan utarbeta lokala strategier. Och här kan vi konstatera att Stockholm just nu arbetar med en läromedelspolicy där jag utgår ifrån att man kommer titta på digitala läromedel. Och jag skulle gärna vilja se att andra huvudmän gjorde likadant. Visserligen ökade skolornas anskaffning under året av digitala läromedel med 35%, men det är fortfarande små siffror och tillgången är väldigt bristfällig i många skolor. Det sista fokusområdet är forskning. Och jag kan bara instämma att det behövs mer. Och det behövs mer forskning om hur digitala läromedel verkligen fungerar. Svenska läromedels vision är också att digitaliseringen ska bli en ny pelare som skolan kan vila på. Vi vill bidra med att ge lärare digital kompetens och att ett val av blended learning som är bäst för varje lärares undervisning. De digitala läromedlen kommer att få ny funktionalitet för lärare. Learning analytics, som vi nämnde. Interaktivitet och integrera andra lärresurser från andra aktörer och internet. Och här finns ju en stor potential att utveckla läromedlen till att bli de verktyg för att effektivisera och förenkla lärares arbete, men även för att förstärka lärandet. Men som förutsättning krävs som sagt den digitala infrastruktur som den nationella strategin pekar på och som vi vill vara med och bidra till att utveckla. Jag ser också att vi kan gå vidare här med standards och kanske göra andra saker, ge bättre information om läromedel, använda det för beställning och upphandling och öka effektiviteten och i bättre ekonomistyrning. Regeringens strategi adresserar i första hand naturligtvis Skolverket och huvudmännen, men pekar också på nödvändigheten av att andra aktörer
samarbetar. Och det var ju också någonting som Skolverket lyfte fram. Jag tror att om vi alla gör det kan den digitala strategin inte bara bli en vision och verklighet, utan vi kommer också tillsammans få möjligheter att ta det här vidare och måla upp en ny vision och nya mål framåt. Tack! Stort tack till dig, Rickard. Liten gåva. Tack. Tack ska du ha. Och